Go for it. Go for it. Yeah, I have a second. No, let's do it again. Do it, Jack. Behöver vita lamp, har du någon ull? Ja, ja, jag kan ha, jag har sagt en fot. Henrik slag på dag, Sondag slag på mor. Att vår pers vant, natt lille bror.